Datorer, digitalisering och digitala metoder har funnits länge i industrin och har förbättrats i en allt snabbare takt. Vi har snabbare processorer, vi kan lagra mer data och vi kan överföra allt större mängder data allt snabbare. Den gradvisa förbättringen har nått så långt att den plötsligt håller på att skapa en dramatisk förändring där det uppstår helt nya möjligheter. Vi kan plötsligt sammanfoga de digitala pusselbitarna till ett digitalt landskap. Ett landskap där vi kan se ända till horisonten och där vi kan röra oss mellan den fysiska och virtuella världen med en ny frihet. Maskiner och produkter slutar vara isolerade öar när vi kan foga samman det digitala pusslet. De kan få en unik identitet och de kan kommunicera med oss och med varandra. Tillverkningsmaskiner kan prata med nästa maskin i tillverkningskedjan. Produkter kan berätta när de håller på att gå sönder och behöver service. Nya robotar behöver inte längre isoleras i burar, utan kan arbeta sida vid sida med människor i ett team där vi utnyttjar både människors och robotars starka sidor. Roboten gör de tunga och tråkiga arbetsuppgifterna, medan operatören har ansvar och övervakar och får ett mer kvalitativt arbete. Det nya digitala landskapet ger oss möjlighet att röra oss mellan den digitala och den fysiska världen med hjälp av additiv tillverkning, 3D-printing. Prova tillverkningsmetoder i virtuella tillverkningsmaskiner, digitala tvillingar. Och simulera egenskaper hos nya material innan vi tillverkar dem. Men digitaliseringen kommer också att kunna bidra till ett mer cirkulärt samhälle där vi återvinner material och återanvänder produkter på ett allt effektivare sätt. Kläder kan förses med RFID-taggar. RFID-taggen kan tala om för tvättmaskinen hur plagget ska tvättas på ett för plagget och naturen skonsamt sätt. Taggen kan också tala om vilket material den är tillverkad av. Detta är en nödvändig förutsättning för att kunna återvinna textilier. Vi har ännu långt kvar tills vi fogat samman hela det digitala pusslet. Men börjar ana hur helheten kan komma att se ut. I backspegeln kan vi se hur mindre och effektivare mobiltelefoner plötsligt blev smarta telefoner som ändrade vårt sätt att leva och umgås. På samma sätt kommer nya digitala metoder att ge ett helt nytt industrilandskap, där produkternas liv, från utveckling till återvinning, kommer att förändras lika dramatiskt. Lägg det digitala pusslet tillsammans med oss. Datorer, digitalisering och digitala metoder har funnits länge i industrin och har förbättrats i en allt snabbare takt. Vi har snabbare processorer, vi kan lagra mer data och vi kan överföra allt större mängder data allt snabbare. Den gradvisa förbättringen har nått så långt att den plötsligt håller på att skapa en dramatisk förändring där det uppstår helt nya möjligheter. Kan plötsligt sammanfoga de digitala pusselbitarna till ett digitalt landskap. Ett landskap där vi kan se ända till horisonten och där vi kan röra oss mellan den fysiska och virtuella världen med en ny frihet. Maskiner och produkter slutar vara isolerade öar när vi kan foga samman det digitala pusslet. De kan få en unik identitet och de kan kommunicera med oss och med varandra. Tillverkningsmaskiner kan prata med nästa maskin i tillverkningskedjan. Produkter kan berätta när de håller på att gå sönder och behöver service. Nya robotar behöver inte längre isoleras i burar, utan kan arbeta sida vid sida med människor i ett team där vi utnyttjar både människors och robotars starka sidor. Roboten gör de tunga och tråkiga arbetsuppgifterna, medan operatören har ansvar och övervakar och får ett mer kvalitativt arbete.
Det nya digitala landskapet ger oss möjlighet att röra oss mellan den digitala och den fysiska världen med hjälp av additiv tillverkning, 3D-printing, prova tillverkningsmetoder i virtuella tillverkningsmaskiner, digitala tvillingar och simulera egenskaper hos nya material innan vi tillverkar dem. Men digitaliseringen kommer också att kunna bidra till ett mer cirkulärt samhälle där vi återvinner material och återanvänder produkter på ett allt effektivare sätt. Kläder kan förses med RFID-taggar. RFID-taggen kan tala om för tvättmaskinen hur plagget ska tvättas på ett för plagget och naturen skonsamt sätt. Taggen kan också tala om vilket material den är tillverkad av. Detta är en nödvändig förutsättning för att kunna återvinna textilier. Vi har ännu långt kvar tills vi fogat samman hela det digitala pusslet, men börjar ana hur helheten kan komma att se ut. I backspegeln kan vi se hur mindre och effektivare mobiltelefoner plötsligt blev smarta telefoner som ändrade vårt sätt att leva och umgås. På samma sätt kommer nya digitala metoder att ge ett helt nytt industrilandskap där produkternas liv från utveckling till återvinning kommer att förändras lika dramatiskt. Lägg det